Ja, och vi har hört mycket spännande just om bredband, digitaliseringen, och vi har utmaningar. Det finns massor, jag tycker det finns en otroligt positiv anda och jag ser massor med möjligheter. Vad säger ni om just, är det bara positivt med digitalisering? Om vi börjar med Mats, vad säger du? Ja, nu är jag ju lite part i målen eftersom det här är någonting som jag verkligen brinner för och har jobbat med ganska länge nu. Så att ja, jag tycker det är fantastiskt och jättestora möjligheter med den här tekniken. Sen är det klart, det finns alltid brister i det och det finns risker med det, men det måste man ju försöka hantera på vägen. Men vi i Norrland, jag brukar ibland tänka på det, vi är ju lite grann så här, men inte var ju det så dåligt. Ni vet, man vänder det lite grann och vi är lite sådär, vi pratar jante vi så, men kan det finnas någonting som, när det kommer allt det här med utbildning, ja men vad händer då med de riktiga jobben och hur ska vi hantera den biten? Jag tycker att vi ska se någon fara i det där, utan lite grann som nämndes här tidigare också. Jag tror vi måste använda de här möjligheterna för att faktiskt få det här att fungera i framtiden. För om vi inte använder den tekniken som vi håller på att bygga upp, då kommer det här snart att krascha. Så att vi måste verkligen nyttja de möjligheter som finns och också jobba vidare med för att hitta nya möjligheter i framtiden. Mm. Jag ser Eva-Marie, du vill in där och får jag höra din tanke? Nej, jag tänkte på det du säger om riktiga jobb. Vem är det som bestämmer vad som är riktiga jobb? Jag tror att morgondagens jobb är något helt annat än vad vi gamlingar tycker är riktiga jobb. Så att jag ser bara möjligheter med digitalisering. Det finns alltid en baksida, så gör det ju med allting, att man värnar om utvecklingen på rätt sätt så att vi människor också mår bra utav det. Det tror jag. Men vad som är riktiga jobb, det tror jag att vi ska omvärdera ordentligt. Det kanske, vad säger vi? Kanske Anders kan svara framtiden. Vad har vi för jobb då? Ja, det är ju jättelätt. Vi vet i alla fall på ungefär vilka jobb vi inte har. Och ungefär 50% av alla yrken kommer att försvinna de kommande 20 åren. Och då kan man ju tycka att det här är ett problem. Men det här sker ju alltid. Va? Vi har ju inte längre lokomotivputsare eller kammermakare eller den typen av saker. Så att vi har ju alltid en omsättning av yrken. Vi glömmer gärna bort det. Alltså det sker ju ett nyskapande. Webbdesigner fanns inte, interaktionsdesigner och såna här olika typer av IT-jobb. Redan idag så är ju programmerare det vanligaste yrket i Stockholm och det vanligaste yrket för män i Sverige. Så IT förstås kommer att bli väldigt mycket mer i digitaliseringens fotspår. Men jag tänker också att det sker en klyfta där saker och ting som är ganska dyra i dagsläget, när vi IT-ifierar dem, så när liksom alla branscher blir IT, så kommer kostnaden för de tjänsterna att halveras var 18:e månad. Inflations- eller snarare deflationstrycket i IT är ungefär 50% per år. Så det sker en massiv liksom förbilligande av en lång rad olika typer av tjänster som vi också kan se i mycket sjukvård, kanske mindre i omsorgen, men som förbilligar saker. Och det här gör ju att vi får plötsligt pengar över till annat. Och vad gör vi då? Ja, då vill vi börja köpa lite mer upplevelser. Vi kanske åker mer på liksom turister och gör den typen av saker. Så då tänker jag mig att vi får en liksom upplyftning av hantverket, av kultur, av design och sådana saker istället. Va? Så jag tror snarare att du liksom får en tudelning på något sånt där. Dels industrialiseringen via digitalisering av en lång rad saker som idag är manuella. Och sen så får du liksom mer av hantverk och kontakterna och den typen av saker. Det låter som ett rätt trevligt liv. Mm, lite av och på. Jag ser ju det också, att det är många som, man ska vara väldigt uppkopplad. Man ska göra allting och sen vill man släppa allt. Och det blir kontraster helt enkelt i livet. Mm. Men om vi tittar på just de här fysiska jobben, för jag tror ju ändå att det kan finnas här några som funderar så här, vilka kommer försvinna och vilka kommer komma, har du någon hint till oss? Absolut, det finns ett par roliga studier där man har gått igenom. Man började med en amerikansk databas om egentligen arbetsskador och försäkringar, och så kollar man på finger dexterity, alltså fingerfärdighet. Vilken grad av fingerfärdighet kräver yrket? Alltså då går man egentligen på ersättningsnivå. Vilken ersättningsnivå, vilken grad av invaliditet blir att förlora ett pekfinger i just det här yrket?
Är det då piano, konsertpianist till exempel, så är det jobbigt att bli av med fingrarna. Om du i huvudsak inte använder fingrarna så är det inte så jobbigt. Och så när man går igenom de där sakerna och jämför med vad kan datorer göra och vad kan fingrar göra, så har man kommit fram till en lista egentligen på yrken som kommer att försvinna. Och det är väldigt mycket butiksbeträden, allmän administration. Alltså vad som händer nu, det är att även vi med intellektuella yrken börjar plötsligt bli utsatta för robotiseringen, något som liksom arbetarklassens yrken var under säg 50, 60, 70-talet så att säga, där i industrin varit utsatta för, så kommer nu till repetitiva intellektuella sysslor. Så att läkare som skriver ut insulin till patienter som har välskött diabetes kommer ju förstås att kunna lätt ersättas av en maskin. HR-frågorna, där visar det sig att till exempel personaladministrativa saker och personalchefer, de bygger i princip all rekrytering på fördomar, och det kan man göra mycket effektivare med hjälp av maskiner. Och göra tester på nätet och sådana saker av sådana man ska rekrytera, och prediktionsmodeller, vilka som kommer att funka och sånt där. Så att mycket av det repetitiva intellektuella arbetet kommer att försvinna och ersättas av datorer, och i ökande grad, det tar lite längre tid att ersätta repetitiva så att säga vård- och omsorgssituationer med robotik, det kommer ju bli jobbigare. Men personlig assistent kanske försvinner för att vi får mera uppkopplade exoskelett direkt i hjärnan och sådana saker. Det är liksom experimenterat med på idag. Och även att få regenerativ medicin, att till exempel få folk med ryggradsbrott att gå igen, för att vi kan liksom börja laga ihop nervsignalerna och sånt där med lite olika fiffiga tricks. Och vidare, som om det då är några som sitter här, men vad ska det bli av mig då sen? Då har vi ju våra kompetensförsörjning, eller hur? Vi har fått höra, det finns massor med möjligheter. Vi ska liksom inte lägga oss på soffan, utan vi ska ju fortbilda oss. Och vi ska använda nätet, bredbandet till det. Och vi pratade igår lite grann om att är det en mänsklig rättighet? Och jag tror att många känner att just att utbilda, vidareutbilda sig, fortbilda sig är någonting vi vill för att utvecklas. Så vilken riktning ska vi ta? Jag var på en mässa i New York för några år sedan och sa de, learn your kids how to code. Det är framtiden. Alla barn ska kunna programmera. Det är liksom prio. Vad säger du, Mats? Programmering eller lön? Vad ser du? Vad skulle vara framtiden för dig om du fick ta ett litet spår? Ja, jag tror inte jag skulle sätta mig och börja programmera i alla fall. Utan jag tror det som är riktigt intressant, det är ju faktiskt att börja sätta sig ner och fundera på vad ska vi nyttja det som vi faktiskt har lärt oss och gjort fram till idag för att göra det här ännu bättre i framtiden. Och sen har vi ju ett, om det då är ett individuellt personligt problem så i mänskligheten, eller vad det kan bero på, men vi har ju problemen med både skola och omsorg, där det nu till exempel var fler personer som sökte för att komma in på Paradise Hotel än att få gå läkarlinjen, eller lärarlinjen var det. Ja. Och det är ju lite skrämmande kan jag tycka. Vad är det egentligen våra ungdomar, eller vad är det för självbild man har, och vad är det man vill göra i framtiden? Är det att förverkliga sig själv eller vara en del av ett fungerande samhälle? Mm. Paradise Hotel verkar väl trevligt. Det är ju sprit, sex och mat. Det är vi duktiga på. Ja, läkarlinjen är skitjobbig och jättelång. Det är något lätt val. Och kan snart skötas utav duktiga datorer. Har du något att tillägga, Eva-Maria, till diskussionen här? Alltså, man kan ju göra det här jättestort, men alltså, det vi står i nu, så tycker jag att vi måste titta på den offentliga sektorn och den service och jobba där. Och jobba med förändring. För jag menar, vi kommer att få en arbetskraftsbrist och vi måste göra andra saker. Vi ska inte ta bort människor, men vi måste göra det som vi ska göra och låta maskinerna göra det de är bra på. Så att vi verkligen jobbar med förändringsarbete. Och det finns ju en mängd saker som man redan nu kan börja med när det gäller den delen. För vi har ju en bra grund att stå på. Utan det är ju att få, både att vi får alla uppkopplade, så vi verkligen också kan säga att nu erbjuder vi tjänster och service på ett sätt och inte på flera olika sätt. Utan rikta in oss så att vi blir effektiva och ekonomiska i den delen. Och det tycker jag vi ska starta nu, och där har vi verktygen för att starta det. Men då för vi oss intressant vidare på faktiskt en våran omröstning. Livepoll.nu igen, fram med mobilerna. För det är lite grann där vi sa det, att vi vill ha så många som möjligt uppkopplade så att alla ska kunna komma åt, om det handlar om tjänster, service, utbildning med mera. Så att det som vi ska ta nu på livepoll.nu är just, är det
bredband en mänsklig rättighet? Vad säger vi? Tycker vi det? Ska alla ha det? Behöver vi jobba hårt för att det faktiskt ska bli det? Varsågod och ta fram eran livepoll.nu och börja rösta. Har vi något tillägg? Anders, vad säger du? Är det en mänsklig rättighet? Bredband och wifi är ju som luft. Det är klart det ska finnas överallt och vara gratis. Jag hittade på nätet just om människors behov, och då har vi Maslows behovstrappa, och längst ner hade de ritat dit wifi. Ja, men precis. Och det är lite så vi gör, eller hur? Om ni ska boka hotell, så vad är det ni tittar på först? Hur länge har restaurangen öppet, eller om det är trådlös uppkoppling? Trådlös, jag gör likadant. Så att det är lite grann en grund till det. Har vi fått upp några värden? Har ni kommit in på den? Röstat? Är ni på gång? Här ser vi. Vi har just nu 86-85% som tycker ja, och 14% som tycker nej. Vad säger vi om det? Nej, 14%. Har vi någon kommentar från panelen? De tyckte fel. Det är svårt med IT. Svårt med IT, ja. Jag tror det finns en bit som man inte ska glömma också. Nu har vi sett lite siffror och det har pratats om hur demografin ser ut, hur befolkningen åldras, och lite grann också där vi sitter nu i Lycksele och i Västerbotten. Ska vi ha en möjlighet att ha en levande landsbygd, då ska vara en möjlighet att låta folk bo kvar där man kanske vill bo. Då måste också de här möjligheterna finnas och den här typen av infrastruktur vara på plats. För om inte man har tillgång till det här, då kommer man inte kunna bo kvar på de ställen man bor idag, tror jag. Utan då måste man ännu mer flytta in till storstadsregionerna och få en ännu större urbanisering. Och det kanske inte riktigt det vill vi ha i samhället. Eva-Marie? Jag vet ju att det sitter rätt mycket politik här, och jag skulle vilja passa på att säga det. För att vi ska få till den här 100-procentiga mänskligheten att få det här, så måste vi samarbeta. Och för att kunna göra det, och där är ju många av era bredband och stadsnät ligger ju i kommunal verksamhet, se till att vi ändrar lokaliseringsprincipen så att vi kan samarbeta utan att det ska vara så jäkla krångligt. Så kommer vi jättelångt med det. Börja där, då är jag nöjd. Låter bra. Så samarbete behöver vi. Vi behöver få upp att det är faktiskt någonting för att vi ska kunna möta alla utmaningar och möjligheter och låta regionen växa. Ett avslutande ord till er, en kort kommentar. Vad säger du? Någonting mer du vill tillägga, Mats? Men alltså, du bara titta hur vi själva hanterar de här bitarna. För inte allt för lång tid tillbaka, det kan vara 5 år, det kan vara 10 år. När man ville skicka ett mejl och det inte fungerar, så var inte det något problem, för man skickar ju det imorgon istället, eller när systemet var igång. Idag så ställer vi helt andra krav på att det här ska fungera, och imorgon kommer vi att ställa extremt andra krav på de här bitarna. Ska vi vara uppkopplade med trygghetslarm, eller vi ska vara uppkopplade med sensorer som mäter mina hjärtslag eller min puls eller någonting annat, och ha en direkt länk till någon läkare, då får inte det här fallera. Så det kommer att ställas helt andra krav på det vi gör idag, och det måste vi börja ta höjd för nu. Och där är det jätteviktigt, som Eva-Marie säger då, vi måste kunna få samarbeta. Vi kan inte hålla oss i små kluster i våra egna kommuner. Vi måste göra någonting mer utav det. Och där finns det idag politiska begränsningar tyvärr. Vi får inte verka vid kommungränserna. Och det är inte bra. Framtiden. Ja, en sak man kan säga. Vi får inte. Om det är ni lokalt som har bestämt det, så då må det så vara. Men regelverk är en viktig sak. Och då måste man komma ihåg att regelverk, man säger ofta så här, nej, vi kan inte göra det, för PUL förbjuder oss att göra god sjukvård eller omsorg. Men då så brukar jag alltid säga att det är otroligt viktigt att titta på vad socialtjänstlagen och hälso- och sjukvårdslagen säger. De säger att vi ska ha en värdig omsorg, vi ska få en god och effektiv och säker vård. Och så säger man då ena sidan, det kan vi inte ge, för PUL förbjuder oss att hantera liksom den data som vi behöver. Men då är ju inte frågan huruvida ni bryter mot lagar eller inte, utan ni bryter ju mot SOL och hälso- och sjukvårdslagstiftningen. Det gör ni dagligen. Och då så är det vilken lag ni ska bryta om blir en moralisk fråga. Är det bättre att ge en värdig äldreomsorg, säker och effektiv vård, eller att hålla på med 70-talets PUL-regelverk? Och då skulle jag säga att det är omoraliskt att följa PUL om de andra sakerna är i vågskålen. Men lustigt nog så kommer man ofta fram till tvärtom. Jag fattar inte vilken moral man då har faktiskt. Och man måste också komma ihåg att regelmakarna, de ändrar regler efter att praxis har blivit förändrat.
Så inga lagar kommer att ändras innan ni har bytt metoder att arbeta, innan ni har gjort de här sakerna. Så det är aldrig så, nästan. Alltså, håll på med moraliska liksom, diskussioner snarare än vad som är tillåtet eller inte. För ni måste bryta mot reglerna så att lagstiftaren vet vilka nya regler som faktiskt ska göras. Och så har det alltid funkat. Det är liksom bara, vi tror att man ska följa lagar. Men det är egentligen bara en tumregel om hur det var när det var för 10 år sedan. Som lagarna egentligen är. Mm. Så bryt mot reglerna. Uppmaning från panelen. Ja, tack. Eva-Marie, något sista? Slutord från dig. Bryt mot reglerna, då ska man ju orka driva den processen också. Då ska man ha mycket resurser till det också. Så att det är liksom, det går runt. Kort, fyll våra nät med tjänster. Se till att ni använder det fullt ut för er verksamhet. Och få fart på det. Mm. Titta vad andra har gjort. Ja. Samarbeta. Jättebra. Jag tycker vi ger panelen en stor och varm applåd. Tusen tack.